Hvad skal jeg hække det? Aha. Skulle jag ner hit eller vad händer? Ja. Okej. Jag gillar trapporna här, de är fina. Här har man inte varit på ett tag. Nej, det är bra. Ja. Här var jag nog sist igår. Ah. Ja. Det var ett tag sedan. Upprepa. Stanna här, okej? Stanna här. Okej. Okej, vänta, vi kan... Stanna här. Ja. Oj! Folken, du skjuter!